Oj, nu är jag på samma vaj som du. Vänta ett tag då. Är du inte rädd att ramla ner här då? Det är ganska högt. Nej, som tur är har man ju säkerheten här. Man har säkerheten där och där. Ja. Okej, men om man skulle ramla, då faller man ändå en bit, gör man inte det? Jo, alltså det är ju typ bra. Hur går det för dig där nere då? Ja, det går bra. Hur går det för dig? Mig? Ja, vad tycker du om det här? Skitkul och det går jättebra. Och kolla vilken vacker utsikt. Ja. Det här verkar vara värsta stället att falla på. Jo du. Men jag vill gunga lite här. Oh. Oh.